Too close to the sun.
zenith. Fall like Icarus. Will I like Daedalus' son fall, plummet? Will I like Daedalus' son fall, plummet? Will my summit be more like my hell? Or will I stay buoyant up here, up here, up here, up here, up here? Så, va? Hon gillar ju rulla runt i höet här. Tack. Vad duktig du var. Vilken hoppare. Jag har inte gjort så mycket. Hur känns det? Jag vet inte. Oj, shit. Var det annorlunda? Jag vet inte hur det var, jag är helt chockad. Prata inte med mig. Ångrar att du gjorde det. Alltså, som jag sa, det var en kompis till mig som hade hoppat precis innan. Så att, nej, du har inte fått övertala mig. Fast det var du som bokade. Det hjälpte mig att komma till skott lite.
I'm better than that. I'm not gonna blast you on the radio. I'm better than that. I'm not.